Och i veckan så kunde vi läsa om en kvinna som brukar se Bert Karlsson naken i trädgården. Och på tal om att se Bert Karlsson naken ska vi se vad rött kan om just fysisk och psykisk smärta. Om ett barn slår sig så brukar man... filma och lägga upp det på YouTube. Nej, man brukar blåsa på såret. Vad uppmanas ofta födande kvinnor göra för att minska smärtan? Adoptera. Andas djupt och regelbundet. Vad är en änkestöt? Det är när du raggar på begravning. Nej, det smärtar i en nerv när man slår i armbågen. Så du får ett halvt rätt faktiskt. Men det är allt. Tack så mycket.